Lektion 1. Att övervinna utmaningar. Hej Anna, jag märkte att du har stött på några svårigheter nyligen. Är det något som stör dig? Hej John. Ja, jag har kämpat med några saker. Jag tror att det främst beror på bristen på motivation. Jag förstår. Att upprätthålla motivation kan vara utmanande, men det finns strategier som kan hjälpa. Har du försökt sätta upp specifika mål? Ja, det har jag. Men jag har svårt att hålla fokus och engagerad i att uppnå dem. Det är vanligt att stöta på hinder längs vägen. Ett tillvägagångssätt är att dela upp dina mål i mindre, uppnåbara uppgifter. Detta kan göra det mer hanterbara och öka din känsla av framsteg. Det låter som ett praktiskt tillvägagångssätt. Genom att ta små steg kan jag bygga fart och hålla mig motiverad. Absolut. En annan användbar strategi är att hitta ett supportsystem eller ansvarighetspartner. Att dela dina mål med någon kan ge uppmuntran och hålla dig på rätt spår. Det är en bra idé. Att ha någon att dela mina framsteg med skulle göra mig mer ansvarig och motiverad att fortsätta. Dessutom är det viktigt att fira dina prestationer, oavsett hur små de kan verka. Att känna igen dina framsteg kan öka din motivation och självförtroende. Jag hade inte tänkt på det. Att fira små vinster kan hjälpa mig att hålla mig positiv och motiverad under hela resan. Definitivt. Kom ihåg att också vara snäll mot dig själv. Om du möter motgångar eller tillfälliga bortfall i motivation är det viktigt att öva självmedkänsla och inte vara för hård mot dig själv. Det är en värdefull påminnelse. Ibland tenderar vi att vara våra egna hårdaste kritiker. Att visa mig medkänsla under utmanande tider kan göra en betydande skillnad. Absolut. Slutligen, överväga att hitta inspiration från andra som har övervunnit liknande utmaningar. Deras berättelser och erfarenheter kan ge vägledning och motivation. Det är ett bra förslag. Att höra om andras framgångshistorier kan inspirera mig och ge mig självförtroendet att övervinna mina egna utmaningar. Jag tror på dig. Du har styrkan och motståndskraften för att övervinna eventuella hinder. Kom ihåg att vara ihärdig och aldrig ge upp. Tack för ditt stöd och uppmuntran. Jag kommer att implementera dessa strategier och fortsätta driva framåt. Jag är fast besluten att övervinna dessa utmaningar. Jag tvivlar inte på att du kommer att göra det. Omfamna resan, lär av dina erfarenheter och fortsätt sträva efter framgång. Du har det här. Lektion 2. Hitta motivation. Hej Anna, det verkar som om du har känt dig lite nere den senaste tiden. Är det något specifikt som har stört dig? Hallå där. Ja, jag har känt mig lite omotiverad den senaste tiden. Jag tror att det beror på att jag inte har hittat en tydlig riktning. Jag förstår. Att hitta motivation kan vara svårt när du är osäker på vad du vill uppnå. Har du funderat på att utforska olika intressen eller hobbyer? Faktiskt, jag har funderat på att prova några nya aktiviteter, men jag har inte bestämt mig för någonting än. Det är en bra start. Att utforska nya intressen kan hjälpa dig att upptäcka vad som verkligen lockar dig och ger dig en känsla av syfte.
Jag håller med. Att prova olika hobbyer kan öppna nya möjligheter och hjälpa mig att hitta min passion. Absolut. Det är också viktigt att sätta realistiska mål för dig själv. Börja med små, uppnåbara uppgifter som överensstämmer med dina intressen. Det är vettigt. Att sätta realistiska mål skulle ge en känsla av prestation och motivera mig att fortsätta. Dessutom kan det vara mycket motiverande att hitta inspiration från andra som har uppnått framgång inom sina områden. Det är alltid bra att lära av sina erfarenheter. Det är en bra idé. Att lära av framgångsrika individer kan ge mig värdefulla insikter och motivera mig att sträva efter mina egna mål. Att omge dig med stödjande och likasinnade individer kan också göra en betydande skillnad. Sök efter samhällen eller grupper som delar dina intressen. Jag hade inte tänkt på det. Att vara en del av ett stödjande samhälle skulle ge uppmuntran och hjälpa till att hålla mina motivationsnivåer uppe. Definitivt. Kom ihåg att motivation också kan komma inifrån. Ta lite tid för självreflektion och identifiera vad som verkligen driver och inspirerar dig. Det är en bra poäng. Att förstå mina egna värderingar och ambitioner skulle ge mig en tydligare känsla av riktning och motivation. Slutligen, fira dina prestationer på vägen, oavsett hur stora eller små. Att erkänna dina framsteg kan öka din motivation och hålla dig igång. Jag glömmer ofta att fira mina prestationer. Att erkänna mina framsteg skulle definitivt hjälpa mig att hålla mig motiverad och positiv. Absolut. Omfamna resan för självupptäckt. Håll dig öppen för nya upplevelser och sluta aldrig söka det som verkligen motiverar dig. Du har det här. Lektion 3. Picknickplanering. Hej Anna, jag har en rolig idé för helgen. Vad sägs om att ha en picknick i parken? Hej John, det låter som en bra plan. Picknick är alltid roligt, särskilt när vädret är fint. Absolut. Vi kan ta med lite snacks och drycker att njuta av. Vilka är dina favorit-picknicksnacks? Jag älskar chips. De är det perfekta krispiga och salta mellanmålet för utomhusmöten. Chips är fantastiska. Jag kommer att se till att ta med en mängd olika smaker. Vad sägs om drycker? Några preferenser? Jag tror att limonad eller iced skulle vara uppfriskande val för en picknick. De är perfekta för att släcka törst på en solig dag. Utmärkta val. Jag ska packa lite limonad och iced till oss. Och glöm inte en mysig filt att sitta på. Definitivt. En bekväm filt är avgörande för en picknick. Det skapar en mysig atmosfär och förhindrar gräsfläckar. Jag håller helt och hållet med. Låt oss nu tänka på några aktiviteter vi kan göra medan vi är där. Några förslag. Vad sägs om att ta med en frisbee eller en boll? Vi kan spela några utomhusspel och ha lite vänlig tävling. Jag gillar den idén. Spel lägger till ett extra element av kul till picknick. Plus, de håller oss aktiva och engagerade. Absolut. Det är viktigt att ha en väl avrundad picknickupplevelse med god mat, drycker och roliga aktiviteter.
Håller med. Vi bör också överväga att ta med lite musik eller en bärbar högtalare för att skapa en trevlig atmosfär. Det är ett bra förslag. Musik ger en underbar atmosfär till varje sammankomst. Vi kan spela några optimistiska låtar. Perfekt. Slutligen, låt oss inte glömma att ta med lite solskyddsmedel och insektsmedel för att skydda oss mot solen och buggar. Bra poäng. Säkerhet och komfort är avgörande under utomhusaktiviteter. Solskyddsmedel och insektsmedel är måste ha. Absolut. Ser fram emot vår picknick. Det blir en härlig dag fylld med gott sällskap och trevliga stunder. Jag kunde inte hålla mig mer. Det kommer att bli en minnesvärd picknick. Jag kan inte vänta med att slappna av. Ha kul och njuta av det vackra vädret. Jag också. Låt oss se till att njuta av varje ögonblick och skapa underbara minnen tillsammans. Lektion 4. Målsättning och belöningar. Hej Anna. Jag har funderat på hur det kan vara motiverande att sätta små mål. Har du någon erfarenhet av det? Hej John. Absolut. Att sätta små mål har varit ganska effektivt för mig. Det hjälper mig att hålla fokus och ger mig en känsla av prestation. Det är fantastiskt att höra. Hur gör du för att sätta upp dessa små mål? Jag brukar börja med att identifiera vad jag vill uppnå. Sedan delar jag upp det i mindre, hanterbara uppgifter. Att dela upp större mål i mindre uppgifter är ett smart tillvägagångssätt. Det gör det mindre överväldigande och mer uppnåbara. Exakt. Det är lättare att hålla sig motiverad när du kan se framsteg i små steg. Dessutom hjälper det att upprätthålla fart. Jag håller med. Att fira milstolpar längs vägen är också viktigt. Hur belönar du dig själv när du uppnår ett mål? Jag gillar att unna mig något jag tycker om, som en god måltid eller en dag ute med vänner. Det ger ett extra incitament att fortsätta. Låter som ett bra sätt att belöna sig själv. Det förstärker känslan av prestation och gör resan roligare. Definitivt. Det är viktigt att erkänna och uppskatta våra ansträngningar. Belöningar kan hjälpa till att upprätthålla entusiasm och drivkraft. Absolut. Har du några tips för att hålla dig motiverad under målsättningen? En sak som fungerar för mig är att visualisera slutresultatet. Det hjälper mig att hålla fokus och påminner mig om varför jag satte målet i första hand. Visualisering är en kraftfull teknik. Det håller det önskade resultatet i åtanke och driver motivation att fortsätta arbeta mot det. Jag tycker också att det är bra att dela mina mål med någon jag litar på. Det ger en nivå av ansvarsskyldighet och stöd. Det är en bra strategi. Att ha någon att dela dina mål med kan ge värdefull uppmuntran och hålla dig ansvarig. Definitivt. Slutligen tror jag på att vara snäll mot mig själv under hela processen. Det är viktigt att inse att framsteg tar tid och ansträngning. Självmedkänsla är nyckeln. Det är viktigt att inse att motgångar och utmaningar är en del av resan, och det är okej att lära av dem. Absolut.
Att vara snäll mot oss själva hjälper till att upprätthålla ett positivt tänkesätt och uppmuntrar oss att fortsätta driva framåt. Väl sagt. Att sätta små mål, belöna oss själva, hålla motivationen och öva självmedkänsla är alla viktiga delar för att uppnå framgång. Lektion 5. Fitness och träning. Hej Anna, jag har funderat på att starta en träningsrutin. Några förslag på var du ska börja? Hej John, det är jättebra. Att starta en träningsrutin är en fantastisk idé. Du kan prova olika längder av träningspass för att se vad som passar dig bäst. Det är en bra poäng. Vilka typer av träningspass rekommenderar du för någon som precis har börjat? Jag föreslår att du börjar med några grundläggande kroppsviktövningar som armhävningar, knäböj och plankor. De är effektiva och kräver ingen utrustning. Kroppsviktsövningar låter hanterbara. Hur ofta ska jag sträva efter att träna varje vecka? Det rekommenderas att sikta på minst 3 till 4 träningspass per vecka. Konsistens är nyckeln till att bygga styrka och uthållighet. Förstod det. Och hur lång ska varje träningspass vara? Du kan börja med kortare sessioner, cirka 20 till 30 minuter, och gradvis öka varaktigheten när din kondition förbättras. Det låter rimligt. Finns det några andra förslag du har för att göra träningen roligare? Absolut. Du kan prova att integrera lite optimistisk musik eller lyssna på podcast medan du tränar. Det hjälper dig att hålla dig engagerad och motiverad. Musik och podcasts låter som bra följeslagare under träningspass. Jag ska ge det ett försök. Några andra tips? Ett annat förslag är att variera dina träningspass. Du kan prova olika övningar, som yoga, cykling eller till och med dansklasser, för att hålla saker intressanta. Variation håller definitivt saker spännande. Jag ska utforska olika träningsalternativ för att hitta det jag tycker mest om. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt. Att njuta av dina träningspass gör det lättare att hålla sig motiverad och engagerad i din träningsrutin. Jag håller med. Det är viktigt att hitta aktiviteter som jag verkligen tycker om. Tack för alla användbara förslag. Du är välkommen. Kom ihåg att konsistens, variation och att hitta njutning i dina träningspass är nyckeln till långsiktig framgång. Ha kul att komma i form. Jag ska. Jag ser fram emot att införliva dessa tips i min fitnessresa. Här är en hälsosammare och mer aktiv livsstil. Lektion 6. Matlagning och matlagning. Hej Anna, jag gjorde precis en läcker hemlagad lasagne till middag. Det luktar fantastiskt. Hej John. Jum, låter klassiskt. Gjorde du några sidor för att gå med det? Ja, jag gjorde en färsk caesarsallad med hemlagad dressning. Det kompletterar lasagnen perfekt. Det låter som en bra kombination. Hur gjorde du caesardressningen? Jag använde ett traditionellt recept med ansjovis, vitlök, dijonsenap, citronsaft och olivolja. Det ger en syrlig smak till salladen. Hemlagad dressning smakar alltid bättre.
Måste försöka göra det själv någon gång. Har du förberett något annat? Jag gjorde också några vitlöksbrödpinnar. De är mjuka på insidan och krispiga på utsidan. De är en hit varje gång. Vitlöksbrödpinnar är det perfekta ackompanjemanget till en rejäl måltid. Jag kan nästan smaka på dem. De visade sig riktigt bra. Jag penslade dem med smält smör och strödde dem med vitlökspulver och parmesanost. Det låter helt utsökt. Du gör mig hungrig. Använder du några speciella tekniker för lasagnen? Till lasagnen skiktade jag pastalarken med en rik köttsås, krämig ricottaost och klibbig mozzarella. Sedan bakade jag det till perfektion. Det låter som ett kärleksarbete. Jag är säker på att det är värt ansträngningen. Finns det något annat du vill lägga till i måltiden? För att slutföra måltiden gjorde jag en enkel men smakrik bruschetta aptitretare med tärnade tomater, färsk basilika, vitlök och balsamisk glasyr. Bruschetta är alltid en publikbehagare. Din måltid låter som en fest av restaurangkvalitet. Tack. Jag tycker om att anstränga mig för att skapa en minnesvärd middagsupplevelse. Det är skönt att se andra njuta av maten. Jag kan föreställa mig. Matlagning är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet och ge glädje till andra. Din passion för det är inspirerande. Matlagning har blivit en favorithobby för mig. Det låter mig utforska olika smaker och experimentera i köket. Det är fantastiskt. Det är viktigt att hitta aktiviteter som ger oss glädje och uppfyllelse. Fortsätt med det fantastiska arbetet och bon appetit. Tack så mycket. Jag uppskattar dina vänliga ord. Jag hoppas att du får chansen att prova att göra din egen läckra måltid snart. Lektion 7. Shopping och förhandlingar. Hej Anna, gissa vad? Jag hittade ett fantastiskt erbjudande på en ny bärbar dator online. Hej John, det är spännande. Var hittade du den? Jämförde du priser och kollade efter rabatter? Jag hittade det på en populär e-handelswebbplats. Innan jag köpte jämförde jag priser på olika plattformar för att säkerställa att jag fick det bästa erbjudandet. Det är ett smart drag. Det är alltid bra att göra lite forskning och hitta det mest konkurrenskraftiga priset. Hittade du några rabatter eller kampanjerbjudanden? Ja, jag hade tur. Jag hittade en rabattkod som gav mig ytterligare 20% rabatt på den bärbara datorns ursprungliga pris. Det var ett skäl. Wow, det är en fantastisk rabatt. Var du noga med att läsa villkoren för att säkerställa att det var tillämpligt på ditt köp? Absolut. Jag läste noggrant detaljerna och såg till att rabattkoden var giltig för den specifika bärbara modellen jag ville köpa. Bra jobbat att vara grundlig. Det är viktigt att dubbelkolla det finstilta för att undvika överraskningar eller besvikelser. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är bättre att vara försiktig och fullt informerad innan du gör ett köp. Har du hittat några bra erbjudanden nyligen? Ja, jag köpte nyligen ett par nya löparskor. Jag jämförde priser i olika butiker och lyckades hitta en butik med en försäljning.
Det är fantastiskt. Försäljning erbjuder ofta stora rabatter. Försökte du förhandla om priset ytterligare? Det gjorde jag. Jag frågade artigt säljaren om det fanns utrymme för ytterligare rabatt, och de gick med på att ge mig en liten extra rabatt. Att förhandla kan vara värt ett försök. Det visar förtroende och kan ibland leda till ännu bättre erbjudanden. Några andra shoppingtips du kan dela med dig av. Ett tips är att registrera dig för nyhetsbrev eller lojalitetsprogram i dina favoritbutiker. De skickar ofta exklusiva rabatter och erbjudanden till sina medlemmar. Det är en smart strategi. Att vara på deras e-postlista säkerställer att du inte missar några speciella kampanjer. Tack för tipset. Du är välkommen. Shopping kan vara kul, men det är viktigt att vara smart om det. Njut av din nya bärbara dator. Lycklig shopping! Tack så mycket. Jag är glad över den bärbara datorn och uppskattar dina råd. Trevlig shopping till dig också, och hoppas du hittar fler bra erbjudanden. Lektion 8. Utforska staden och kulinariska läckerheter. Hej Anna, har du någonsin tagit en lugn promenad genom stadens parker och trädgårdar? Hej John, det låter avslappnande. Ja, jag älskar att utforska grönområden och njuta av naturen i hjärtat av staden. Det är ett underbart sätt att varva ner och uppskatta skönheten omkring oss. Vilka parker och trädgårdar har du besökt? Jag har varit i Central Park, där jag njöt av picknick och titta på människor. Den botaniska trädgården är en annan favorit hos mig. Central Park är ikoniskt. Det erbjuder en lugn flykt från den livliga staden. Besökte du några specifika trädgårdar i den botaniska trädgården? Ja, jag utforskade rosenträdgården, som var i full blom. De livfulla färgerna och doftande dofterna var helt enkelt hisnande. Det låter förtjusande. Trädgårdar fyllda med blommande blommor har ett sätt att förtrolla oss. Tog du några bilder? Självklart. Jag kunde inte låta bli att fånga skönheten på kameran. Det är skönt att ha dessa minnen att se tillbaka på. Foton är ett bra sätt att bevara de speciella stunderna. Naturens skönhet är verkligen häpnadsväckande. På tal om skönhet, hur är det med maten i staden? Ja, maten. Staden erbjuder en mångsidig kulinarisk scen. Det finns något för alla smaklökar. Vilken typ av mat tycker du om? Jag är en stor beundrare av italiensk mat. Staden har några fantastiska italienska restauranger som serverar autentiska och läckra pastarätter. Italiensk mat är alltid ett bra val. Har du provat något annat kök som du skulle rekommendera? Ja, jag provade nyligen en ny thailändsk restaurang. Smakerna var djärva och rätterna var fulla av aromatiska kryddor. Det var en härlig upplevelse. Det thailändska köket är känt för sina livfulla smaker. Måste kolla in den restaurangen. Har du några favoriträtter därifrån? Pad thai och grön curry var enastående. De hade den perfekta balansen mellan söta, sura och kryddiga smaker. Det är klassiska thailändska rätter. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Några andra rekommendationer för matentusiaster?
För dessertälskare finns det ett berömt bageri i staden som serverar läckra bakverk och kakor. Deras chokladeclair är ett måste. Jag har en svaghet för bakverk. Jag kommer definitivt att lägga till det bageriet på min lista. Tack för rekommendationen. Du är välkommen. Att utforska parker, trädgårdar och prova olika kök är fantastiska sätt att omfamna stadens skönhet. Njut av dina äventyr. Lektion 9. Reseländer och återbetalningar. Hej Anna, gissa vad? Mitt flyg blev inställt i sista minuten. Åh nej, det måste ha varit en besvikelse. Hej John. Ja, det var ganska frustrerande. Jag såg verkligen fram emot resan. Tack och lov erbjöd flygbolaget återbetalning. Det är en lättnad. Var du tvungen att gå igenom mycket krångel för att få återbetalningen? Överraskande. Nej. Jag kontaktade flygbolagets kundtjänst och de behandlade återbetalningen utan problem. Det var en smidig upplevelse. Det är bra att höra. Att hantera resestörningar kan vara stressande, men det är bra när återbetalningsprocessen är problemfri. Gav de några alternativa alternativ? De erbjöd sig att boka om mig på ett senare flyg, men eftersom mina planer var tidskänsliga valde jag återbetalningen istället. Det är förståeligt. Ibland är ombokning inte det bekvämaste alternativet. Fick du också återbetalning för boende eller aktiviteter du hade bokat? Lyckligtvis, de flesta boenden och aktiviteter jag hade bokat hade en flexibel avbokningspolicy. Så jag kunde få en återbetalning för dem också. Flexibla avbokningsregler är en livräddare i situationer som dessa. Det är alltid en bra idé att kontrollera avbokningsvillkoren innan du gör några bokningar. Hade du reseförsäkring? Ja, jag hade reseförsäkring som täckte för avbokningar av resor. Det gav mig sinnesfrid att veta att jag skulle skyddas ekonomiskt. Reseförsäkring kan vara en klok investering. Det hjälper till att minska de ekonomiska riskerna i samband med oförutsedda omständigheter. Har du några andra reseplaner i åtanke? Ja, jag funderar på att planera en lokal resa istället. Att utforska närliggande destinationer kan vara lika spännande och bekvämt. Har du haft några reseolyckor nyligen? Lyckligtvis, inga större missöden nyligen. Jag ser dock alltid till att ha en reservplan i händelse av oväntade förändringar eller nödsituationer. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att vara beredd på det oväntade är viktigt när du reser. Några tips för att hantera resestörningar. Ett tips är att hålla sig lugn och ha tålamod när man hanterar kundtjänstrepresentanter. De är mer benägna att hjälpa om du förblir artig och förstående. Absolut. Att upprätthålla en positiv attityd går långt för att lösa problem smidigt. Tack för råd. Du är välkommen. Jag hoppas att dina framtida reseupplevelser är fyllda med smidiga resor och minnesvärda äventyr. Säkra resor. Lektion 10. Ljusa idéer och problemlösning. Hej Anna, har du sett de nya lamporna med justerbara ljusstyrkenivåer? Det låter praktiskt.
Hej John. Ja, jag har. Det är fantastiskt att ha kontroll över belysningen i ett rum. Hur hanterar du ljuspreferenser hemma? Jag använder en kombination av naturligt ljus under dagen och justerbara lampor på kvällen. Det bidrar till att skapa rätt atmosfär för olika aktiviteter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Belysning kan i hög grad påverka vårt humör och produktivitet. Har du några favoritbelysningsinställningar? Jag föredrar ett mjukare och varmare ljus på kvällarna när jag vill koppla av. Under dagen gillar jag att släppa in så mycket naturligt ljus som möjligt. Jag håller med. Naturligt ljus har ett sätt att få utrymmen att kännas mer öppna och inbjudande. Har du provat några smarta belysningslösningar? Ja, jag har ett par smarta lampor som jag kan styra med min telefon. Det är bekvämt att justera ljusstyrkan och till och med ändra färgen om jag vill. Det är imponerande. Tekniken har gjort det så mycket lättare att anpassa våra belysningsinställningar. Vad sägs om energibesparande alternativ? Jag har bytt till LED-lampor i hela mitt hem. De förbrukar mindre energi och har en längre livslängd. Det är en win-win för både miljön och min plånbok. LED-lampor är ett utmärkt val. De är inte bara energieffektiva utan producerar också mindre värme. Har du mött några ljusutmaningar? Ja, ibland har jag svårt att hitta rätt balans mellan för ljust och för svagt. Det handlar om att hitta den söta platsen för varje rum. Att hitta rätt balans kan vara lite knepigt, men med justerbara belysningsalternativ blir det lättare att anpassa atmosfären. Några tips för att välja rätt glödlampor. Tänk på färgtemperaturen när du väljer glödlampor. Varmare toner är mer lämpade för avkoppling, medan svalare toner fungerar bra för fokuserade uppgifter. Det är ett användbart tips. Det är viktigt att överväga önskad atmosfär för varje utrymme. Belysning spelar en viktig roll i inredningen. Har du provat någon dekorativ belysning? Ja, jag har några dekorativa ljusslingor som ger en mysig och nyckfull touch till mitt vardagsrum. De skapar en härlig atmosfär på kvällarna. Strängljus kan verkligen förvandla ett utrymme. De lägger till en touch av charm och skapar en varm, inbjudande atmosfär. Några andra belysningssidor du vill utforska? Jag är nyfiken på smarta hemsystem som kan synkronisera belysning med musik eller till och med simulera naturliga solljusmönster. Det skulle vara fascinerande att prova dem. Lektion 11. Viktiga internationella resor. Hej Anna! Reser du också internationellt? Hej John. Ja, det är jag. Jag har en resa planerad till Europa nästa månad. Känner du till resekraven? Absolut. Det är viktigt att vara väl förberedd när du reser utomlands. Har du kontrollerat visumkraven för din destination? Ja, jag såg till att undersöka visumkraven i förväg. Lyckligtvis erbjuder min destination visumfri inresa för turister. Det är bekvämt. Det sparar dig från besväret med att ansöka om visum. Har du tittat på reseförsäkring? Ja, jag har köpt en reseförsäkring som täcker medicinska nödsituationer, inställda resor och förlorat bagage.
Det är viktigt att ha det extra lagret av skydd. Klokt beslut. Reseförsäkring ger sinnesfrid och ekonomisk trygghet under oförutsedda omständigheter. Känner du till några hälsorelaterade krav? Ja, jag har kontrollerat hälsokraven för min destination. Jag måste tillhandahålla bevis på ett negativt covid-19-test före avgång och följa eventuella karantänprotokoll vid ankomst. Det är avgörande. Att hålla sig informerad om hälsoriktlinjer hjälper till att säkerställa en säker och smidig resa. Har ni gjort några valutaarrangemang? Ja, jag har bytt lite valuta för att ha lokala kontanter till hands. Det är alltid bra för små utgifter och platser som kanske inte accepterar kort. Bra tänkande. Att ha lokal valuta underlättar transaktioner, särskilt i mer avlägsna områden. Har du ett internationellt SIM-kort? Ja, jag har köpt ett internationellt SIM-kort som erbjuder data och samtalstjänster i flera länder. Det kommer att hålla mig ansluten under hela min resa. Det är bekvämt. Att ha tillförlitlig kommunikation när du reser är viktigt. Har ni gjort några boendearrangemang? Ja, jag har bokat boende i förväg för att säkerställa en bekväm vistelse. Jag letade efter alternativ som är centralt belägna och väl granskade. Bra val. Att undersöka och boka boende i förväg sparar dig från stress i sista minuten. Har du förberett en detaljerad resplan? Ja, jag har skapat en grov resplan med de platser jag vill besöka och de aktiviteter jag vill göra. Det ger mig en känsla av riktning och hjälper till att optimera min tid. Utmärkt. Att ha en resplan hjälper dig att få ut det mesta av din resa och ser till att du inte missar några attraktioner som du måste se. Har du funderat på transportalternativ? Ja, jag har undersökt transportalternativ som kollektivtrafik, taxibilar och samåkningstjänster. Jag väljer det mest praktiska och kostnadseffektiva alternativet för varje plats. Smart tillvägagångssätt. Att bekanta dig med lokala transportalternativ sparar tid och hjälper dig att navigera i staden effektivt. Finns det något annat du förbereder dig för? Jag packar också väsentligheter som en universell strömadapter, bekväma promenadskor och ett toalettkit i resestorlek. Det är viktigt att vara beredd på olika situationer. Det är en omfattande lista. Att packa rätt väsentligheter garanterar en smidig och trevlig resa. Hoppas ni får en fantastisk tid att utforska Europa. Lektion 12. Webbplatsoptimering och SEO. Hej Anna! Har du hört talas om att optimera vår webbplats för högre sökrankning? Det kan avsevärt förbättra synligheten. Hej John! Ja, jag har. SEO, sökmotoroptimering, spelar en viktig roll för att driva organisk trafik till webbplatser. Hur bekant är du med SEO-tekniker? Jag har gjort lite forskning och lärt mig att använda relevanta nyckelord, optimera metataggar och skapa kvalitetsinnehåll. Vilka strategier har du stött på? Det finns flera strategier, som att förbättra webbplatsens hastighet, optimera bilder och bygga bakåtlänkar från välrenommerade källor. Det är en pågående process. Har du funderat på mobiloptimering? Absolut.
Med den ökande användningen av mobila enheter är det viktigt att ha en mobilvänlig webbplats. Det garanterar en sömlös upplevelse för användare på olika enheter. Hur är det med användarupplevelsen? Användarupplevelse, UX, är avgörande för webbplatsens framgång. Den innehåller faktorer som enkel navigering, tydliga uppmaningsknappar och lyhörd design. Har du genomfört några webbplatsrevisioner? Ja, jag har använt onlineverktyg för att genomföra webbplatsrevisioner. De hjälper till att identifiera eventuella tekniska problem, trasiga länkar eller områden som behöver förbättras. Har du undersökt lokal SEO? Ja, lokal SEO är viktigt för företag som riktar sig till specifika geografiska områden. Det handlar om att optimera för lokala sökord och bli listad på plattformar som Google My Business. Vad sägs om content marketing? Content marketing är en kraftfull strategi. Att skapa värdefullt och informativt innehåll engagerar inte bara användare utan hjälper också till att förbättra sökmotorns rankning. Har du tittat på integration av sociala medier? Ja, att integrera sociala medier på vår webbplats kan öka engagemanget och driva trafik. Det är viktigt att ha sociala delningsknappar och få kontakt med vår publik på olika plattformar. Vad sägs om analys och spårning? Analysverktyg som Google Analytics ger värdefulla insikter om webbplatsens prestanda, användarbeteende och trafikkällor. De hjälper till att spåra effektiviteten i våra optimeringsinsatser. Har du funderat på röstsökoptimering? Röstsökning blir allt populärare. Att optimera vår webbplats för röstfrågor kan förbättra våra chanser att visas i röstsökresultat. Det är en framväxande trend att titta på. Vad sägs om vikten av sidladdningshastighet? Sidladdningshastighet är avgörande för användarupplevelse och sökmotorrankning. Optimering av bilder, minifiera kod och använda aktielagringstekniker kan hjälpa till att förbättra laddningstiderna. Har du utforskat världen av bakåtlänkar? Ja, att bygga högkvalitativa bakåtlänkar från välrenommerade webbplatser är viktigt för SEO. Det visar sökmotorer att vår webbplats är pålitlig och relevant. Har du tittat på effekterna av socialt bevis? Sociala bevis, som kundrecensioner och vittnesmål, kan i hög grad påverka användarnas förtroende och engagemang. Att införliva sociala beviselement på vår webbplats kan påverka SEO positivt. Har du funderat på metabeskrivningarnas roll? Metabeskrivningar ger kortfattade sammanfattningar av webbsidor i sökresultaten. Att skriva övertygande och relevanta metabeskrivningar kan öka klickfrekvensen och förbättra SEO. Vad sägs om kraften i nyckelord med långa svansar? Nyckelord med lång svans är specifika och mer riktade. De kan hjälpa oss att ranka högre i nischsökningar och locka användare som letar efter specifik information eller produkter. Har du utforskat begreppet pelarsidor? Lektion 13. Prissättning och priser. Hej Anna, jag ville prata med dig om vår prisstruktur. Vi har olika priser för skjortor, byxor och kostymer. Hej John, det är jättebra. Det är viktigt att ha olika prisalternativ för att tillgodose våra kunders olika behov. Hur bestämde du priserna? Vi beaktade faktorer som materialkostnader, arbetskraft och omkostnader när vi fastställde priserna. Vi tog också hänsyn till marknadskonkurrensen. Det låter rimligt. Det är viktigt att hitta en balans mellan konkurrenskraft och lönsamhet. Övervägde du att erbjuda några rabatter eller kampanjer?
Ja, vi har introduktionsrabatter för nya kunder och enstaka kampanjer vid speciella tillfällen. Det hjälper till att locka nya affärer och stimulerar återkommande kunder. Utmärkt idé. Att erbjuda rabatter och kampanjer kan skapa en känsla av brådska och uppmuntra kunder att dra nytta av erbjudandet. Har du fastställt olika prisnivåer? Ja, vi har olika prisnivåer baserat på kvaliteten på de material som används, plaggets komplexitet och nivån på anpassning som kunden begär. Det är ett smart tillvägagångssätt. Kategorisering av prissättning baserat på olika nivåer gör det möjligt för kunder att välja alternativ som överensstämmer med deras preferenser och budget. Övervägde du paketeringsalternativ? Ja, vi erbjuder paketalternativ där kunder kan få rabatter när de väljer flera plagg för rengöring eller ändringar. Det uppmuntrar kunderna att använda våra tjänster oftare. Det är ett bra sätt att öka försäljningen och öka kundlojaliteten. Paketeringsalternativ ger mervärde och bekvämlighet för kunderna. Har du funderat på att erbjuda några medlemsprogram? Ja, vi har ett medlemsprogram där kunder betalar en månads- eller årsavgift för att få rabatterade priser och ytterligare förmåner som prioriterad service och gratis ändringar. Det är ett fantastiskt sätt att bygga långsiktiga relationer med kunder. Medlemskapsprogram skapar en känsla av exklusivitet och uppmuntrar kunder att förbli lojala. Har du funderat på säsongspriser? Ja, vi har något högre priser under högsäsonger när efterfrågan på våra tjänster är högre. Det hjälper oss att hantera den ökade arbetsbelastningen och upprätthålla kvalitetsservice. Det är en smart strategi. Genom att justera priserna baserat på säsongsmässighet kan vi dra nytta av den högre efterfrågan och optimera våra intäkter. Funderade du på att erbjuda några tilläggstjänster? Ja, vi erbjuder ytterligare tjänster som fläckborttagning, plaggreparationer och specialförpackningar för kunder som vill ha extra omsorg för sina plagg. Det ger fler alternativ och möjligheter till merförsäljning. Det är ett utmärkt sätt att tillgodose specifika kundbehov och öka värdet på våra tjänster. Tilläggstjänster kan skilja oss från konkurrenter. Har du funderat på geografiska prisskillnader? Ja, vi har olika priser för olika platser baserat på faktorer som driftskostnader och lokala marknadsförhållanden. Det gör att vi kan anpassa oss till regionala variationer. Det är ett tankeväckande tillvägagångssätt. Att ta hänsyn till geografiska prisskillnader säkerställer att våra priser förblir konkurrenskraftiga och återspeglar den lokala marknaden. Har du funderat på att erbjuda lojalitetsbelöningar? Ja, vi har ett lojalitetsbelöningsprogram där kunder tjänar poäng för varje tjänst de använder. De kan sedan lösa in dessa poäng för rabatter eller gratistjänster. Lektion 14. Planering av vägresor. Hej Anna, jag har tänkt, det skulle vara kul att åka på en roadtrip. Vi kunde njuta av den natursköna utsikten längs vägen. Hej John! Det låter som en bra idé. Vägresor är ett underbart sätt att utforska nya platser och skapa oförglömliga minnen. Har du tänkt på destinationen? Ja, jag har undersökt några alternativ. Vad sägs om en roadtrip till bergen? Vi kan uppleva hisnande vyer och njuta av utomhusaktiviteter. Det låter fantastiskt. Bergiga regioner erbjuder en lugn och uppfriskande miljö. Tänkte du på varaktigheten av vägresan?
Det låter perfekt. En veckolång resa gör att vi kan ta oss tid och verkligen njuta av varje destination. Har du tänkt på rutten? Jag har faktiskt kartlagt rutten. Jag vill se till att vi tar de mest natursköna vägarna och besöker anmärkningsvärda landmärken längs vägen. Det är en bra plan. Att välja en rutt med natursköna vägar kommer att förbättra den övergripande upplevelsen och ge möjligheter till fantastiska fotostopp. Övervägde du boendet? Ja, jag har tittat på olika alternativ. Jag tycker att det skulle vara spännande att bo i mysiga stugor eller stugor inbäddade i bergen. Det låter mysigt och charmigt. Att bo i stugor eller stugor bidrar till äventyret och låter oss få kontakt med naturen. Tänkte du på måltiderna? Absolut. Jag tänkte att det skulle vara kul att prova lokal mat längs vägen. Vi kan utforska små städer och upptäcka unika matupplevelser. Det är en bra idé. Att prova lokal mat lägger till en utsökt aspekt till resan och låter oss njuta av regionens smaker. Har du funderat på några aktiviteter eller attraktioner? Ja, jag har forskat på vandringsleder, utkikspunkter och natursköna platser för fotografering. Det skulle vara underbart att fördjupa sig i naturens skönhet. Det låter fantastiskt. Att utforska vandringsleder och fånga hisnande vyer genom fotografering kommer att göra resan ännu mer minnesvärd. Tänkte du på några säkerhetsåtgärder? Säkerhet är högsta prioritet. Jag ska se till att få bilen noggrant kontrollerad före resan och bära nödförnödenheter som ett första hjälpen-kit och ett reservdäck. Det är ansvarsfull planering. Att vidta nödvändiga säkerhetsåtgärder säkerställer en smidig och bekymmersfri resa. Funderade du på någon underhållning för vägen? Ja, jag tyckte att det skulle vara bra att skapa en road trippspellista med våra favoritlåtar och podcasts. Det kommer att underhålla oss under körningen. Det är en underbar idé. En välkurerad spellista och engagerande podcasts kommer att göra resan trevlig och fördriva tiden snabbt. Har du tänkt på budgeten? Ja, jag har uppskattat kostnaderna för boende, måltider och aktiviteter. Det är viktigt att ha en budget för att se till att vi planerar i enlighet därmed och undviker överutgifter. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Att sätta en budget hjälper oss att fatta välgrundade beslut och säkerställer en stressfri bilresa. Är du upphetsad över äventyret? Absolut. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på vägen och ge mig ut på detta spännande äventyr med dig. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Lektion 15. Balansera prioriteringar. Hej Anna! Jag ville prata om att balansera prioriteringar. Det är viktigt, tycker du inte? Hej John! Absolut. Att hitta en balans mellan olika prioriteringar är avgörande för att upprätthålla ett hälsosamt och uppfyllande liv. Känner du dig skyldig över det ibland? Ja, det gör jag. Ibland känner jag mig skyldig för att jag inte kan ägna lika stor uppmärksamhet åt alla aspekter av mitt liv. Men jag påminner mig själv om att det är okej att prioritera vissa saker vid olika tidpunkter. Det är ett bra tankesätt att ha. Det är viktigt att inse att vi inte kan göra allt på en gång. Prioritering gör att vi kan fokusera på det som är viktigast i nuet. Hur hanterar du dina prioriteringar?
Jag försöker göra en lista över uppgifter och kategorisera dem baserat på brådska och betydelse. Det hjälper mig att hålla mig organiserad och ta itu med de mest kritiska uppgifterna först. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt. Att skapa en att göra-lista och prioritera uppgifter baserat på brådska och betydelse kan hjälpa dig att hålla dig på rätt spår och undvika att känna dig överväldigad. Har du några strategier för att balansera arbete och privatliv? Ja, jag försöker sätta gränser och skapa ett schema som möjliggör dedikerad tid att fokusera på arbete och kvalitetstid för personliga aktiviteter och relationer. Det är en klok strategi. Att sätta gränser och skapa ett schema hjälper till att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv och säkerställer att båda områdena får den uppmärksamhet de förtjänar. Hur hanterar du motstridiga prioriteringar? När jag står inför motstridiga prioriteringar bedömer jag vikten och brådskandet av varje uppgift. Jag försöker sedan hitta kompromisser eller söka hjälp för att se till att alla prioriteringar hanteras på något sätt. Det är ett tankeväckande tillvägagångssätt. Att bedöma vikten och brådskandet av motstridiga prioriteringar hjälper till att fatta välgrundade beslut och hitta lösningar som minimerar påverkan på andra områden. Hur hanterar du din tid effektivt? Jag försöker öva på tidshanteringstekniker som att prioritera uppgifter, ställa in deadlines och minimera distraktioner. Det hjälper mig att få ut det mesta av min lediga tid. Det är jättebra. Tidshanteringstekniker är viktiga för att maximera produktiviteten och säkerställa att uppgifterna slutförs effektivt. Har du någonsin mött utmaningar när det gäller att balansera prioriteringar? Ja, det har funnits tillfällen då oväntade omständigheter eller ökad arbetsbelastning gjorde det utmanande att balansera prioriteringar. Under sådana tider var jag tvungen att ompröva och göra justeringar för att tillgodose förändringarna. Det är förståeligt. Livet kastar ofta oväntade utmaningar på vår väg. Att vara flexibel och anpassningsbar när vi justerar prioriteringar gör att vi kan navigera genom dessa utmaningar effektivt. Hur säkerställer du egenvård mitt i konkurrerande prioriteringar? Jag prioriterar egenvård genom att schemalägga tid för aktiviteter som laddar och föryngrar mig, som träning, hobbyer och spendera kvalitetstid med nära och kära. Lektion 16. Kundtjänst. Hej Anna, jag ville prata om kundservice. Det spelar en avgörande roll för affärsframgång, tror du inte? Hej John. Absolut. Kundservice är avgörande för att bygga starka relationer med kunderna och säkerställa deras tillfredsställelse. Om du behöver något annat, tveka inte att kontakta oss. Hur kan jag hjälpa dig idag? Tack för din hjälp. Jag hade en fråga om produktgarantin. Kan du ge mig mer information? Visst. Vår produktgaranti täcker tillverkningsfel under en period av 1 år från inköpsdatumet. Om du stöter på några problem inom den tidsramen, vänligen meddela oss, så hjälper vi dig gärna vidare. Det är fantastiskt att veta. Jag uppskattar garantitäckningen. Om jag behöver kontakta kundtjänst, vilka kanaler finns tillgängliga? Vi erbjuder flera kanaler för kundsupport. Du kan nås via telefon, e-post eller via vår online-chattsupport på vår webbplats. Vi är här för att hjälpa till och ta itu med eventuella problem du kan ha. Det är bekvämt. Det är bra att ha olika alternativ för att kontakta kundtjänst baserat på individuella preferenser. Hur lång tid tar det vanligtvis att få svar? Vi strävar efter att ge snabba svar till våra kunder.
Vanligtvis kan du förvänta dig ett svar inom 24 timmar för e-postförfrågningar och omedelbar hjälp via telefon och chattsupport under våra öppettider. Det är lugnande. Snabba svar är viktiga för att lösa problem effektivt. Vad händer om jag har ett förslag eller feedback angående era produkter eller tjänster? Vi värdesätter kundfeedback och förslag. Du kan dela dina tankar via vårt feedbackformulär på webbplatsen, och vi kommer noggrant att överväga dina synpunkter för att förbättra våra produkter och tjänster. Det är fantastiskt att höra. Det är viktigt för företag att lyssna på sina kunder och ständigt förbättra utifrån deras feedback. Hur kan jag spåra min beställning? För att spåra din beställning kan du logga in på ditt konto på vår webbplats och navigera till avsnittet Orderhistorik. Där hittar du detaljerad information om din orderstatus och leveransspårning. Det är bekvämt. Att ha tillgång till orderspårningsinformation gör det möjligt för kunder att hålla sig informerade om sina inköp. Vad händer om jag behöver hjälp efter att ha mottagit produkten? Om du behöver hjälp efter att ha mottagit produkten är vårt kundtjänstteam tillgängligt för att hjälpa till. Kontakta oss bara med dina problem, så gör vi vårt bästa för att hjälpa dig och ge en tillfredsställande lösning. Det är lugnande. Att veta att kundsupport sträcker sig utöver köpet bidrar till den övergripande positiva upplevelsen. Tack för din hjälp. Lektion 17. Kulinariska äventyr. Hej Anna, jag ville prata om matlagning. Det är en fantastisk upplevelse att binda sig över matlagning. Tycker du inte? Hej John. Absolut. Matlagning tillsammans kan vara ett roligt och gott sätt att få kontakt med andra. Vilken typ av recept tycker du att vi ska prova? Vad sägs om att göra hemlagad pizza? Det är mångsidigt och vi kan anpassa pålägg efter eget tycke. Det låter gott. Jag älskar tanken på att göra pizza från grunden. Vilken typ av skorpa föredrar du? Tunn eller tjock? Jag tycker personligen om pizza med tunn skorpa. Den krispiga konsistensen ger en härlig kontrast till pålägget. Vilka toppnings skulle du föreslå? Jag gillar klassisk margherita-pizza med färska tomater, mozzarellaost och basilikablad. Det är enkelt men smakfullt. Vad sägs om dig? Margherita pizza är ett bra val. Jag gillar också kombinationen av pepperoni, svamp och paprika för ett mer smakfullt och färgstarkt alternativ. Det är en välsmakande kombination. Det är kul att experimentera med olika pålägg och skapa unika smakprofiler. Ska vi göra vår egen pizzasås också? Absolut. Hemlagad pizzasås kan höja smaken. Vi kan använda färska tomater, vitlök, örter och en touch av olivolja för en smakrik sås. Vad sägs om osten? Mozzarellaost är ett klassiskt val för pizza. Dess klibbiga konsistens och milda smak kompletterar pålägget väl. Vi kan också strö lite riven parmesan för en extra kick. Jag håller helt och hållet med. Mozzarella och parmesan är en vinnande kombination. Förutom pizza, har du några favoritmatlagningstekniker eller recept? Jag tycker om att baka, särskilt att göra desserter som chokladkakor eller äppelpaj. Aromen som fyller köket är helt enkelt oemotståndlig. Vad sägs om dig?
Bakning är fantastiskt. Jag gillar att baka bröd från grunden. Att knåda degen och se den stiga är en tillfredsställande process. Dessutom är lukten av nybakat bröd himmelsk. Lektion 18. Karriärväg. Hej Anna, jag har några spännande nyheter att dela. Min syster kommer att börja arbeta som sjuksköterska på det lokala sjukhuset. Hej John. Det är underbara nyheter. Omvårdnad är ett så givande och ädelt yrke. Hur bestämde hon sig för att bedriva en karriär inom omvårdnad? Hon har alltid varit passionerad för att hjälpa andra. Att se sjuksköterskors engagemang under sina egna sjukhusbesök inspirerade henne att göra skillnad i människors liv genom vården. Det är verkligen beundransvärt. Sjuksköterskor spelar en avgörande roll i patientvården och bidrar väsentligt till hälso- och sjukvården. Vilken typ av omvårdnadsspecialisering är hon intresserad av? Hon lutar sig mot att specialisera sig på barnsjukvård. Hon har en naturlig affinitet för barn och vill ge medkännande vård specifikt skräddarsydd för deras behov. Det är fantastiskt. Pediatrisk omvårdnad kräver en speciell uppsättning färdigheter och en äkta kärlek till att arbeta med barn. Jag är säker på att hon kommer att utmärka sig inom det området. Hur lång är hennes träningsprogram? Hennes träningsprogram är cirka 2 år. Det involverar både teoretiska klasser och praktisk klinisk erfarenhet för att förbereda henne för utmaningarna i omvårdnadspraxis. Det låter omfattande. Kombinationen av teoretisk kunskap och praktiska färdigheter kommer att utrusta henne väl för sin framtida vårdkarriär. Kommer hon att arbeta på en särskild avdelning? Inledningsvis kommer hon att rotera genom olika avdelningar för att få en väl avrundad upplevelse. Hennes långsiktiga mål är dock att arbeta på intensivvården för nyfödda, eftersom hon har ett stort intresse för att ta hand om för tidigt födda barn. Neonatal omvårdnad kräver specialiserade färdigheter och en mild berörning. Det är underbart att hon har ett tydligt mål i åtanke. Är hon upphetsad över att börja sin sjuksköterskekarriär? Absolut. Hon är glad och angelägen om att få en positiv inverkan på patienternas och deras familjers liv. Jag är stolt över hennes engagemang och beslutsamhet att driva hennes passion. Hon har en ljus framtid framför sig. Omvårdnad är ett uppfyllande yrke som möjliggör personlig tillväxt och kontinuerligt lärande. Jag önskar henne all lycka till på hennes omvårdnadsresa. Tack för dina vänliga ord. Jag ska vidarebefordra dina lyckönskningar till henne. Det är inspirerande att se individer som min syster välja en karriärväg som gör skillnad i människors liv. Lektion 19. Kreativa inbjudningar. Hej Anna, jag har funderat på att vara värd för en liten sammankomst. Det skulle vara fantastiskt att bjuda in våra vänner. Har du några idéer om hur du utformar en enkel inbjudan att skicka ut via e-post? Hej John. Låter som en rolig plan. För en enkel inbjudan kan vi börja med en ren och modern design. Vad sägs om att använda ett fetstilt teckensnitt för händelsedetaljerna? Det är en bra idé. Ett fetstilt teckensnitt gör att den viktiga informationen sticker ut. Vi kan också lägga till några dekorativa element som färgglada gränser eller ikoner. Absolut. Att lägga till visuella element kommer att göra inbjudan mer tilltalande. Vi kan använda livfulla färger som matchar temat för samlingen. Vad sägs om layouten? För att hålla det enkelt kan vi gå efter en enkel layout med tydliga avsnitt för händelsedetaljer, datum, tid och plats.
Det ska vara lätt att läsa och förstå. Jag håller med. Tydlighet är nyckeln. Vi kan också inkludera en kort beskrivning av samlingen eller några speciella instruktioner, som om det är en potluck eller ett temahändelse. Bra poäng. Inklusive ytterligare information hjälper gästerna att förbereda sig därefter. Vad sägs om den totala storleken och formatet på inbjudan? Eftersom vi skickar det via e-post kan vi välja en standard rektangulär form. När det gäller storleken bör vi hålla den måttlig och se till att den passar bra på datorskärmar och mobila enheter. Det är vettigt. Vi vill att inbjudan ska vara lätt att se och tillgänglig för alla. Har du några förslag på ämnesraden för e-post? En iögonfallande ämnesrad kommer att fånga mottagarnas uppmärksamhet. Vi kan använda något som spara datumet eller du är inbjuden för att skapa intriger och spänning. Jag gillar dessa förslag. En övertygande ämnesrad kommer att locka våra vänner att öppna e-postmeddelandet och läsa inbjudan. Ska vi inkludera ett RSVP-alternativ? Definitivt. Att inkludera ett RSVP-alternativ hjälper oss att hålla reda på antalet deltagare. Vi kan tillhandahålla ett enkelt svarsmeddelande eller en länk till ett online RSVP-formulär. Det är en praktisk idé. Att ha en RSVP gör att vi kan planera och förbereda oss därefter. Slutligen, har du några rekommendationer för att skicka e-postmeddelandet? När du skickar e-postmeddelandet är det viktigt att anpassa varje mottagares namn och e-postadress. Vi kan använda en e-postleverantör som möjliggör enkel anpassning och spårning. Anpassning är viktigt för att våra vänner ska känna sig speciella. Att använda en pålitlig e-postleverantör säkerställer smidig leverans och hjälper oss att övervaka svaren. Jag är glad att börja designa inbjudan. Lektion 20. Kreativa hobbyer. Hej Anna, jag har utforskat nya hobbyer nyligen. Det är intressant att upptäcka olika sätt att uttrycka kreativitet. Det är en bra idé. Hej John. Jag håller med. Att prova nya hobbyer kan vara spännande och uppfyllande. Vilka är några av de hobbyer du har utforskat? Jag har börjat måla. Det är ett bra sätt att koppla av och släppa loss min konstnärliga sida. Hur gör du dina hobbyer roliga? Det är underbart. Jag tycker att göra mina hobbyer roliga innebär att hitta en balans mellan utmaning och kul. Det hjälper till att välja aktiviteter som verkligen intresserar mig. Det är vettigt. Att delta i aktiviteter som fångar vårt intresse håller oss motiverade. Vilka är några hobbyer som du tycker är särskilt roliga? Jag tycker att fotografering är otroligt roligt. Att fånga ögonblick och spela med olika kompositioner gör att jag kan uttrycka min kreativitet. Vad sägs om dig? Fotografering låter fascinerande. En annan hobby jag tycker om är att spela musikinstrument. Det är tillfredsställande att skapa vackra melodier och uttrycka känslor genom musik. Det är fantastiskt. Att spela musikinstrument är ett underbart sätt att få kontakt med dina känslor och dela din passion med andra. Har du provat några andra hobbyer? Ja, jag har också börjat med trädgårdsarbete. Att ta hand om växter och se den växa ger en känsla av prestation och lugn till min dagliga rutin.
Trädgårdsskötsel är en fantastisk hobby. Det låter dig ansluta till naturen och skapa en vacker och fridfull miljö. Har du några tips för att hitta nya hobbyer? Absolut. Ett sätt att hitta nya hobbyer är att utforska dina intressen. Tänk på aktiviteter som lockar dig eller något du alltid har velat prova. Det handlar om att upptäcka vad som väcker glädje för dig. Jag håller helt och hållet med. Att prova olika hobbyer och utforska olika intressen kan leda till att upptäcka nya passioner och dolda talanger. Finns det några hobbyer du är intresserad av att utforska i framtiden? Jag har funderat på att lära mig ett nytt språk. Det är en fascinerande färdighet att förvärva och öppnar möjligheter att få kontakt med människor från olika kulturer. Lektion 21. Kreativa hobbyer. Hej Anna! Jag planerar en resa och vill få ut det mesta av det. Några tips om hur man omfamnar nya upplevelser. Hej John! Det är ett bra tankesätt att ha. Ett tips är att gå ut ur din komfortzon och prova saker du normalt inte skulle göra. Det låter spännande. Att gå ut ur min komfortzon kommer definitivt att göra resan mer minnesvärd. Vad mer kan jag göra? Att vara öppensinnad är nyckeln. Omfamna olika kulturer, traditioner och perspektiv. Engagera dig med lokalbefolkningen och lära av deras erfarenheter. Absolut. Att interagera med lokalbefolkningen ger en genuin inblick i destinationen. Det är ett fantastiskt sätt att bredda mina horisonter. Ett annat tips är att fördjupa dig i det lokala köket. Prova traditionella rätter och utforska de smaker som är unika för regionen. Det är en fantastisk idé. Mat är en port till kultur. Att prova det lokala köket gör att jag kan uppleva destinationen på en djupare nivå. Dessutom, var nyfiken och ställ frågor. Delta i samtal med andra resenärer och lokalbefolkningen för att lära dig mer om deras berättelser. Jag håller med. Nyfikenhet driver upptäckten. Att delta i meningsfulla samtal kommer att berika min resa med nya perspektiv och insikter. Glöm inte att fånga ögonblick genom fotografering. Foton fungerar som underbara souvenirer och hjälper till att bevara minnen från dina upplevelser. Fotografering är ett bra sätt att dokumentera min resa. Det gör att jag kan återuppleva de speciella stunderna även efter att resan är över. Ta dig tid att reflektera och uppskatta varje upplevelse. Hitta stunder av stillhet för att absorbera skönheten i din omgivning. Reflektion är viktigt. Att ta en paus för att uppskatta resan kommer att förbättra min övergripande upplevelse och skapa varaktiga minnen. Slutligen, håll en resedagbok. Skriv ner dina tankar, observationer och minnesvärda möten. Det är ett fantastiskt sätt att reflektera över din resa senare. Att föra en resedagbok är ett utmärkt förslag. Det kommer att hjälpa mig att vårda stunderna och fungera som ett personligt register över mina erfarenheter. Att omfamna nya upplevelser handlar om att vara öppen för det okända, kliva ut ur din komfortzon och omfamna skönheten i resan. Ha en underbar resa! Tack för värdefulla tips. Jag är glad att ge mig ut på denna resa med ett öppet sinne och omfamna varje ny upplevelse som kommer min väg.